svårt att starta ett hockeyår på bättre vis än en match mellan Färjestad och Frölunda. Laddat med rivalitet brukar bli härlig underhållning också, det ser vi fram emot. Vi är redo för spel, välkomna till Karlstad och rivalmötet. Färjestad grönt mot Frölunda. Första teckningen mellan Linus Johansson och namnen Nässén tar Johansson hand om. Bra spel, här kommer Kjellman hit, något som liknar friläge! Och Johansson täcker och pucken ur spel när Joel Kjellman får den första riktigt skarpa målmöjligheten i matchen. Lindqvist, oj vad bra han gör det där! Och Linus Johansson från svag vinkel. Han tar den. Men den är i plocken hos Johansson, den andra, Lars i förnamn. Westfeldt, Tom Nilsson hela tiden i närheten. Westfeldt nu för Dahlström, skickar tillbaka den för Westfeldt. Längre pass och så kommer Nyström med det där avslutet och det är tur! Färjestad matchens första mål, Lukas Forssell! 1-0 och över Sarell. Friberg. Bra spelat och ett jätteläge för Hockeywalks! En Tobias Norman stoppar den från Jaden Hockeywalks. Nässén spelar galet och det är jätteläge för Noah Hasson. Pucken är fri där framför Norman och den slås utanför av Carl Klingberg. Reitzel. Nilsson. Bra spelat för Kjellman. Och den pucken ändrar väl riktning och håller på att överrumpla Johansson. Borg. Med sig Innala som får ett ganska bra läge. Innala två gånger om, men Norman klarar. Båda tillfällena räddar Tobias Norman. Hasa i närkamp, duell sedan med Tomášek som blir irriterad på Hasa. Samtidigt som Tömmernes vänder spelet. Noah Hasa, bra spelat. Här är Brodecki, spelar in och där sitter den! Då är det kvitterat till Karlstad, Niklas Lasu gör 1-1. Efter 16 minuter och 33 sekunder. Tobias Normans nolla är ett minne blott. Lindqvist håller i spelar för Linus Johansson. Dahlström letar efter honom också. Så kunde Färjestad kanske gjort något vettigare av det där. Istället kvar i offensiv zon för Nässén. Nässén fortsatt. Nässén och mål och Frölunda! Linus Nässén! Stark, ja, att han håller undan för Linus Johansson. Och så trycker han skottet lågt hos Tobias Norman. Och Frölunda leder. Kommer Friberg, har med sig Strömvall och även Lindroth. Friberg gör det där bra och är mål! Jajamensan, Max Friberg! 3-1 för Frölunda i en spelvändning. Och kaptenen nätar efter 10 minuter och 12 sekunder. Och Frölunda gör matchens tredje raka mål. För Åslund. En lite tryck från hemmalaget. Nilsson. Tomášek. Enkel räddning, retur Åslund. Och pucken går in! Pucken går på något konstigt sätt in, reducerat i Karlstad, 3-33 från slutet. Nu leder Frölunda med ett mål. Stöt, ingen utvisning. Nedlägget kommer och retur för Linsen, som kommer utanför! Tittar du runt omkring Sanny, alla tar sig för ögonen och funderar, hur kunde han missa? Han som nästan alltid gör mål, Viktor Reitzel. Här kommer Max Friberg. Han har tom kasse, tittar upp, prickskjuter via stolpen till 4-2 Frölunda. Max Friberg för andra gången ikväll och då kommer Frölunda att vinna för 3-3 matchen i rad den här säsongen mot Färjestad. Färjestad gör en stark push efter Åslunds mål. Sekunderna tickar undan och en Frölunda vinst, Lars Johansson målvakten. Höjer vänsterkarlan mot taket i Löfbergs arena och konstaterar att efter 1-0 så blir det 0-1 och 1-3 de två avslutande perioderna och en Frölunda-seger med 4-2. Har du stolta namn, din själden sprider sitt ljus, dina färger lyser.